Den tidigare VO-filledaren Gudrun Schyman har kritiserats efter sitt utspel i torsdagens P1 morgon, då hon sa att Ukraina borde gå till förhandlingsbordet och vara beredda att flytta sina positioner. På Twitter skriver Vänsterpartiets utrikespolitiska talesperson Håkan Svenneling att flera frågat om huruvida partiet delar hennes åsikt. Det raka svaret är nej. Ukrainas folk bestämmer själva när och hur de går till förhandlingsbordet, skriver han.